Så jag ska skriva som en potens med basen 10. Om jag har roten ur 10 så kan jag skriva det som 10 upphöjt till 0,5. Att ha roten ur ett tal eller att upphöja talet med 0,5 det är samma sak. Så i b-uppgiften så kan jag skriva först så här 1 genom. Och sen har vi då roten ur 10 som jag kan skriva som 10 upphöjt till 0,5. Och sen då om jag har ett tal här då 1 delat med 10 upphöjt till någonting här. Så kan man använda potenslagarna och säga att det här är detsamma som att skriva 10 samma bas upphöjt till samma exponent men med ett litet minustecken för det. Det här minustecknet betyder att jag kommer att hamna här nere då i nämnaren. 10 multiplicerat med roten ur 10 10 det är detsamma som 10 upphöjt till 1. Och Roten ur 10 det är detsamma som 10 upphöjt till 0,5. Sen använder jag potenslagarna som säger det att om jag har samma bas och jag har multiplicering här och jag, ser att jag har en bas upphöjt till någonting multiplicerat med samma bas upphöjt till någonting annat så kan jag addera de här Exponenterna med varandra så jag får 10 upphöjt till 1 plus 0,5. 1 plus 0,5 det är detsamma som 1,5. Så jag får 10 upphöjt till 1,5. Sådär. Och då i det så gör jag på samma sätt. Jag vet nu. Nu kan jag tjuva lite grann. Nu vet jag att 10 roten ur 10. Det är detsamma som 10 upphöjt till 1,5. Så då är det här delat med 10 ruten ur 10, det är samma som 1 genom 10 upphöjt till 1,5 eftersom vi har svaret i C här. Och sen kan jag använda samma regel som i B-uppgiften och säga att det här går att skriva om som 10 upphöjt till minus 1,5. Sådär!